Oh my god, he's going to kill him! No! Det är en katastrof! Han gömmer sig bakom gardinen. Kolla rakt in i kameran, hur bra är det då? Och så, varför kollar jag in i kameran? Det är också! Varför? Va? Fan! Det går fan inte! Kör bra! Jag ska jävla skrika! Nej, det kommer någon jävla... Who let the dogs out? I couldn't take